Vi laddar alltså för fullt för detta och mot Göri gör han ju en trippelräddning som otrolig. Nguyen försöker ett snabbt spel fram. Det blir Kusugi istället. Letar inläggsläge, möjligen kommer förbi Saletros och slår in den där. Och det är ett jätteläge. Och här på returen Gulliksen. Och Nordfeldt räddar 1 och 2 gånger. Gulliksen igen. Och den där bollen går undan till inspark. Kristoffer Nordfeldt med makalösa räddningar. Tjongvaj med bra slag. En frispark som hamnar var då? Den hamnar här. Och Rinne får bollen i famnen. Det blir inget riktigt avslut. Nu är det långkast och vänta igen. För en boll som får studsa och då blir det läge för 1 och 2 och ny jätteräddning Rinner den här gången med fotparad. Saletros med den långa bollen som är bra mot Selina. Selina knuffar undan Bergvall. Selina! Isherwood längst bort. Han blir skottförsöket av det hela. Det här är bra för Priske som skjuter och den touchar och en ny fenomenal räddning utav Nordfeldt som får kalibrera om och kasta sig åt andra hållet. Och så tar den gå igen där, då blir det ett läge för Djurgården, ett 3-2-läge om man skyndar sig på. Bollen till Priske, Priske med skottet, räddning Nordfeldt igen. Här läge AIK och här så där nära ett 1-0-mål. Med bollen in mot Guidetti. John Guidetti. Stockholm som pågår. Andersson in med bollen. Bara AIK det där. En gå igen med skott. Och inte helt ofarligt. Det blir nytt läge det här. Tjongvaj som slår in den och där! Jätteläge AIK. Tjongvaj och Saletros inläggsläge. Ja, det blir farligt det också. Nej, det är över. Det blir mållöst på Strawberry. AIK mot Djurgården 0-0. Besviken. Tycker vi kan göra det bättre. Alltså 0-0. Det är kanske ett rättvist resultat om man kollar till matchbilden, men vi snackar om att vi skulle vara där fysiskt och ta meter och tacklingar i början av matchen och sen utveckla vårt spel. Jag tycker inte riktigt vi kommer dit. Vi alla vet om att vi har några procent mer i oss. Men jag tycker det är en 0-0-match. Hade velat mer, men det vill man alltid. Det är som det. Jag tycker vi ska gå vinnande ur det här. Vi ska göra mål i starten av matchen. Visst, de har några bra lägen också, men jag tycker ändå vi har jävligt bra kontroll och jag tycker att vi, som sagt, lite skarpare i boxen så har vi i alla fall en 1-0-ledning i paus som vi kan jobba ut efter. Men... Din egen insats? Ja, men jag fick göra någon bra räddning i första halvlek. Sen var det mycket med fötterna, lite högt och lågt, men det står det hela stabilt. Det kändes bra, så att jag tar med mig det här. En tuff match. Mycket dueller. Alltså, kanske inte världens bästa spel, men... Och det gäller ju att ta vara på de här chanserna. Vi får ju en jättechans, en dubbelchans i början på matchen. Gör vi mål där så förändras ju matchen och de måste öppna sig. Men det är lite sena tacklingar, det är fult spel på planen som det ska vara. Ett härligt tryck runt omkring. Så att det är en match som är väldigt, väldigt jämn tycker jag själv. Där egentligen man behöver vara lite modigare för att vinna en sån här match. Att man kastar in ett huvud, en fot för att göra mål. Och det är väl där vi kanske inte nådde upp fullt upp. Och annars så tycker jag vi tar kampen jäkligt bra på planen. Ni ändrade lite taktiskt inför matchen? Ja, det gjorde vi. Vi vill ha ett lite mer rakare trea i mitten för att de då bygger med en 5 eller så vi skulle ha lite närmare till dem istället för att skicka upp ytterbackarna så tidigt. Så att, och på så sätt vill vi också vara en spelare mer i centrala delen. Jag tycker väl i andra halvlek så hittar vi den positionen lite bättre. I första halvlek så är vi lite för mycket utspridda för egentligen få vinna de här bollarna som vi vill. Utan det blir mycket tacklingar och studsar och bollen flyger och far och det är mycket avbrott. Så att mycket vill ha med, va? Ni överraskade kanske lite när ni presenterade startelvan, hade med Adam Ståhl där uppe och ett målvaktsbyte. Ja,
Jag vet inte om jag är överraskad. Jag tycker väl att det handlar lite om att vi har en bra konkurrens och vi ville sätta in lite fysiska spelare också. Om vi tittar på målvaktsvalet så var ju det lite mer spel med fötterna, få lite längre bollar in bakom dem. Emellanåt var det väldigt, väldigt effektivt att vi tryckte ner AIK på det sättet. De gångerna de läste av det då blev det lite långa utspridda, men när vi väl fick in bollen bakom då skapade vi också tryck på det sättet som vi ville. Tycker du att 0-0 var ett okej resultat? Nej, det är aldrig okej. Alltså, jag kan inte åka från en match utan att känna att man vill vinna. Det finns inte i mitt huvud. Man står här med lite besvikna känslor såklart. Vi kände att vi hade mer i oss. Vi kände att vi hade en vinst på gång som vi gjorde en bra match tillsammans, jobbade stenhårt och sådär. Så det kändes som att det var vår match, men tyvärr så lyckades vi inte få in bollen. Hur löd matchplanen idag? Nej, men vi gjorde en liten små justering i våran uppställning med mer Rasmus som ensam sittande mittfältare och få in bollen på deras planhalva och spelade mycket där. Inte bjuda in till enkla misstag och de gillar att sätta en hög press när vi spelar ut vid insparkar och så vidare. Så spela förbi den och sätta våra duktiga forwards, snabba forwards i spel. Där längst fram det var ofta deras 3 mittbackar stod med våra 3 forwards. Så det är bra odds för att skapa målchanser, vilket vi gjorde ett flertal gånger. Men tyvärr gjorde vi inget mål. 1 poäng, vad betyder det nu för tabelläget? Vi måste vinna matcher, så det är en besvikelse att bara ta 1 poäng. Vi måste vinna matcher för att klättra i tabellen. 1 poäng kommer ingenstans med. Ja, det tror du var ditt förra spel. Men först och främst, Jan, du vill berätta lite mer om det. Då startar It's been tough time for Jakob to be on the bench for a quite long time, so we've been pushing him to train hard and he has answered to that really well. So he's been working really hard and been really patient to wait his moment. And then the thought started to come this week that maybe we could use him in this game, because we need to bypass the press of AIK with a bit more direct play, because they leave many times like 1-against-1s in the last line, so that's why we will choose Jakob. So he's really good in that. So, and then of course we were worried up because he hadn't played for a while. But then we spoke before the game, and he said that he's ready to play and start the match. And then I'm really happy that he played a good game. He took a couple of really good saves, and then he helped us with playing his feet. So because it's really important against AIK to stay calm, because many times in the build-up, goalkeeper is the only free player. There's a heavy man-marking approach. They defend forward really hard. So I'm happy now that it was a right decision. But then I trust my players. So I trust my players, and I'm really happy that I trusted him in this game. Ola. Yes, Ola Gustafsson på direkt. Janne, vår derbyt mot AIK signalerade ju för mig något mer mentalt för er. En av era bästa halvlekar i Allsvenskan i år. Med tanke på tidigare problem och resultat i just derbymatcher. Känner du att ni fortsatte att bygga på mentalt i den här matchen? Yeah, it's a good question. Like I've been told a lot of times, like after arriving to Sweden, and probably also my colleague over here, that these are special games, that it's not always like football is not necessarily the biggest thing in these games, but I feel in that a bit differently. Today we wanted to play football, but we highlighted that it's going to be physical, there's going to be a lot of pressure, and then knowing the background, but we haven't spoken so much about it, so because I want it not to be a big ghost for us, that like ghost in the head that we are afraid of these matches. We need to enjoy these matches. These are beautiful games. The atmosphere is unbelievable. Both of the fans are doing it well, and then we got a lot of support also from our fans before they came to support for us in the training. So
So and they pretty much the message is that they trust us, and then it's nice to go to a game when so many people are trusting you. So have to be yourself and don't think it's totally something else, because I think AIK was playing their football and we try to play our football also this game, and it's important understanding that there's a lot of contact and that kind of stuff. So I hope that it's not going to be any kind of mental issue for us to play these games, and we have one more big derby to go, and then we have to put all in over there, because I like to also win a derby in my time in Djurgården. So I was hoping it today, but then we just have to be patient and humble and wait for the moment. And we have to be at our best to beat Hammarby. So waiting for that one, but then before that there's a lot of games in front. But it's we didn't talk so much that it's gonna be difficult today. We saw a lot of possibilities. Michal, en fråga till bara. Michal, hur känner du? Du har ju inte velat dramatisera dubbleringen, Allsvenskan, internationellt. Nu när du praktiken, ni har fått känna på det här mer fullt ut. Ni har spelat i Europa och ni spelar en stor match mot Djurgården, precis som i våras. Så hade ju Djurgården ett liknande läge med Chelsea bara några dagar innan. Mer i praktiken, hur känner du det nu? Kan du känna att det är ett påslag som ni inte riktigt har känt tidigare? Nej, vi har uppriktigt ju bara det narrativet, den agendan att prata om att vara offensiva och aggressiva. Vi önskar att gå ut och attackera våra motståndare idag från första sekund och bruka all den energin vi har, och vi har förberett oss på det programmet här i 13 månader. Vi har tränat ganska hårt och intensivt, och jag tycker spelarna ger svar på den frågan. Jag tycker vi levererar enorm intensitet, och så är det ett bra lag, så vi har inte kontroll i 95 minuter, men vi har ganska bra perioder, och det är inte så att när vi faller mot slutet av matchen. Jag tycker vi står upp mot slutet av matchen, så jag är ganska nöjd med den responsen och det energinivån som är. Mikael, Djurgården fick starta idag i Allsvenskan sedan 1 juni. Vad tycker du om hans prestation, och hur reflekterade du över när du bytte ut från där i slutet? Ja, det är ju, vi spelar alltid med det laget vi tror är det bästa laget till en match, och han fick starta. Han har tränat väldigt bra, speciellt de sista 7-10 dagarna tycker jag har varit. Vi har sett att han är tillbaks på det som han hade, nivån han hade på våren, var han var på sitt bästa och var väldigt, väldigt viktig för oss. Och alltså han har både den erfarenheten och den kvaliteten han har, men också en annan påverkan av sina medspelare som är mycket positiv. Så det vi var inte i tvivel om att det var riktig match för honom att starta nu, och så levererar han en bra fysisk prestation. Han kommer till en del chanser, bra leken, och jag tycker han förtjänar att få utdelning på det. Dessvärre så fick han inte det idag, och det vet jag smärtar honom lite. Men jag är nöjd med det han gör. Jag har varit väldigt tydlig på honom. Jag målar det inte på scoringarna här. Gör de taktiska grejerna, de sakerna vi önskar. Och så stå i där, så kommer det att lösa sig. Det har lite varit vår dialog runt. Och jag tycker igen idag att han kommer i situationerna, så nu manglar det att vi får hull på det. Och det är fråga om tid. Oskar Adnan kanske? Ja, det blev ju ett långt uppehåll på en halvtimme och kanske lite till. Hur upplevde ni det? But it's not a problem, my opinion. The only problem is that you don't always know how long you have to wait, because then first it was 10 minutes and then it was 20 minutes and maybe eventually it was 30 minutes. So it's not so easy for the players, because if they know that, then it would be easy that, okay, relax and then we do a new warm-up. I think the only problem is that you have to be sort of ready. But then when you're mentally ready for 30 minutes, okay, now we have to go there. So that's the only problem. But it's a good moment to take a bit of energy. But then I think both teams are quite, I think, used to these kind of issues in the derby game. But I don't know. I don't have anything to say after 5 minutes, so I don't talk to the players anything after that. So they have to talk to each other and keep them ready to play the game and start the game. So it's not a big issue, but then that you can't handle.
Ja, det är ju lite speciellt i svensk fotboll med de här pauserna som kommer i derbyna och jag tycker spelarna är väldigt motståndsduktiga och sparar på energin och finner en riktig energinivå i pauserna och så är de att då har de där 3-4 minuterna till att värma upp igen och vara redo och vi är lite självkritiska. Vi tycker att de 10 minuterna först efter den pausen var inte bra nog. Men det går inte på att vi har alltså jag tycker processen in i omklädningsrummet är ganska bra och det är en vuxenhet hos spelarna men det är en utmaning att kommer för dem att komma helt upp i maxintensitet när du har suttit stilla i 30-35 minuter eller vad det blir. Så nej, vi får överväga på det men hur ser ni på själva beslutet då? Att det som händer är att ja, det är mycket pyroteknik men så är det ju en raket som smäller. Det är någonting som smäller där och då tar man ju beslutet. Hur ser ni på att man då kallar till ett matchmöte, det tar en halvtimme och folk sitter och väntar och ni får ladda om sen? I don't know, somebody else maybe should answer, but they have to do what they need to do, so we just go according to that, if I understood the question right. So but the only thing I like that it will be maybe standardized that how long we wait, but then I guess there's many things they have to consider. And I like the approach that the captains go to talk to the fans. I like that's a good idea to help them understand that the football is the important thing also today, and then we are happy that the fans are there, but then we both enjoy coaching the football game and players enjoy to play the game. Ja, jag är väldigt enig. Jag tycker att man blir väldigt ödmjuk. Det är nog av det vackraste som du ser i fotbollen, det som du upplever i ett Stockholm derby. Och vi måste inte göra våra supportare till motståndare. Vi måste inte... Så det här handlar om en dialog och det tror jag man är ganska bra till. Och det handlar om att finna goda lösningar samman. Och det ansvaret ligger utanför för tränarna i sitt ansvarsområde. För mig är det viktigt att säga att vi uppskattar våra supportare enormt och det stötet vi får och det är enormt privilegium för att vara del av den arenan här som vi får vara med och så tycker jag att man är bra på att hitta en väg ut. Det är den förståelsen jag får av det. Och det vill vara de kommentarerna jag knyter till den episoden. Simon? Men Mikael, ni har ju de svagaste perioderna i matchen är de första 10 i matchen, de första 10 efter avbrottet. De första 10 matcherna upplever jag att Djurgården är väldigt bra. Ja. Efter avbrottet är det kanske en energinivå som är svagare. Vad ser du för förklaring till de första 10 efter avbrottet? Ja, alltså jag måste kommentera första delen i första omgången mer taktiskt. Det kommer en overload över på vår högra sida som vi hanterar för dåligt. Vi blir undertal i det som vi kallar stark sida, alltså där vår bollen är. Och det justerar vi och så blir den lite tatt ut. Och så är det nog med momentum. De spelar ganska direkt och får tag på andra bollarna så formar matchen sig på vår planhalva. I andra omgången tycker jag rätt och slett att vi är för passiva. Jag tycker vi blir... och jag kan kanske ta en del av ansvar för det för att vi pratar i halvlägen taktiskt utifrån de bilder hvor de, när vi kliver i press från vår mediumstruktur då spelar den på insidan av oss när vi kliver och vi önskar att stoppa det efter pausen. Och det verkar som att det blir till för mycket försiktighet. Jag tror det spelar in och så har det något med energinivån att göra vi ska slå till. Men jag tror kanske att den tematiken vi hade från coachingstaffen vi har inte varit bra nog på att stämma det instrumentet och kanske det har kommit ut till att de har blivit lite för försiktiga. Det är nog vi kommer till att evaluera oss själv ganska hårt på för att säga det så. Så jag tror den må vi nog ta ansvar för. Jag frågar om det också efter paus upplever att ni går med på avslut. Var det något ni pratat om att ta flera avslut? Yeah, we were basically the tactical thing is like what we highlighted was to continue the game because we knew that it's going to be our throwing, so we were planning to. Our plan was to cheat to get it as Tykosen is every day doing, like getting 5 meters forward, but they didn't allow us to do it. But that was the plan that we create a chance immediately and we try to take the momentum immediately because after that kind of break, it's also a mental thing. And then we wanted to just push them that be
be energetic, and then we knew that they had because they had a game on Thursday, so it's maybe more difficult for them than for us that we can survive from that moment. But then like Mikael said earlier, that it was the momentum was in that moment for us, but then they also had the momentum in the second half, so it was shifting a bit back and forth. But then that's the big thing when the break was so long. It's really difficult to push the players for 30 minutes. You have to let them relax also and then push in the end. So maybe that's in their system when they go out. Janne, Mikael Andersson uppsatt som central innermittfältare idag, men driftar ju mycket ut på vänsterkanten och så vi var väldigt delaktig i uppbyggnadsspelet. Vad säger du om det taktiska draguttryck för verkan och vad säger du om hans insatser idag? Yeah, maybe I would say that we were expecting that we would use that tool a bit more when AIK is defending higher. So maybe the idea was not totally when we are relatively high that he would drift then over there, because then you are on the side and then we want to be a bit in that moment a bit more in the middle. So it was not totally the idea, but then sometimes it's good also because then AIK had to slide with the team all the way over there, but then we didn't come out so well because we couldn't get through their shape. We many times went around, and then AIK is a hard-working team, so they were just able to be defending in front of us. But then we were expecting that to happen maybe a bit more in the first half when AIK was a bit more active in their pressing, because when they man mark the middle, it's easiest way to get out from the man marking to slide the player in the middle. But then we were not totally coming close to the ball, and that is what we wanted, because we had so empty area many times in the middle where we actually want to be. But then Mike was doing that a lot, and then it's been also that when we now changed the position for him in this game, we knew that it's gonna sort of happen, but that is maybe something we have to just work with him a bit more. That it's good that you go outside, but maybe not all the time. But then at least he made AIK work that moment, which is good for us. Okej, ja, ta sista frågan här alltså. Sista bara, Janni, du bytte ut Milo Tenno med typ 10 minuter kvar. Var det en skada eller var det bara med trötthet? It's a fucking pain in the ass. We had to take Theo Barry. Like, I don't like that we have to always make these defender substitutions, but they were having something. I don't know, like just comes always a bit of something for both. It's quite many times actually when we had to take out the centre back, and it's not fitness question. There's always some small stuff, small feeling, and then the guys are like, I've asked him to be honest and cautious in that moment that nothing bad happens, but it's we would like to do more attacking substitutions. So out of 5 we do 2 defensive substitutions. It's not totally good. So that's something also we have to work on. But nothing bad. But the guys took themselves out before something bad happens. So we also learned that from the many injuries what we have in the spring. Okej, då säger vi tack för idag. Tack.